idag ska vi göra en ny video här på YouTube där man ska spela Pokémon Go. Så att prenumerera, like och sätt på notifikationsklockan ifall ni vill. På 30 till 50 prenumeranter så tänker vi göra en sjuk challenge. Så att prenumerera. Oj, hej, hör du mig? Lite tro. Men stäng av ditt. Jag kan ta de här. Nu har du förstört allting, Eddie. Nej, tack. Vi kan ju prata så här kan man. Nej. Helge, snabba. Vilken IV. Nej!
En sönder. Helvete. En sönder. Ganska mycket. Ganska mycket. Det är att det är en bode. Och där är Alexander inuti också. Min gamla som jag sålde. Mm. Sålde du den här? Tidningen? Jag hade. Den blev jätteblöt. Jag fick en sån här. Jag fick en sån här, fick jag. Sån där har jag. De är jättevanliga borta vid brännöran. Vad får jag? Men varför får jag en mikrovålar? Man måste välja det väldigt tydligt att få att man inte ska inte bolla med megabolt. Nej. Ultraboll är de. Ifall megaboll finns det säkert megaboll bättre. Ultraboll är de blå. Nej, det är de med gul. Ja, de gula. Ja. Jag hade såna när jag var level 16. Då måste du veta något. Jag vet. Man får dem fort när man är level 20. Mm. Jag ser en Pokémon där borta fortfarande. Det har laggat för mig. Det är därför jag inte vill se den. Ta den då. Ska klicka på den. Jo! Åtta. Först jag vill inte ta den. Jag fick en sil här. Det är bra i sil. I sil är bra att spara på alla. Som IV typ. Vad är sil? Nej fan. Och säl? Ja. Det är ganska bra att ta och jag fick en shiny. Vad gör vi? Jag har en shiny i munnen. Det är ganska ovanligt att man får en shiny på Pokémon. Jag har ju en shiny i Dragonite. Jag har ju ingen shiny. Jag har en shiny i Dragonite. Och jag har shiny Pokémon 8. Jag har en shiny i riktigt. Jag vet man att det är shiny. Shiny slott jag Melody. De har annan färg och så är det inte. Och hur rensar man sitt utrymme? Hur rensar man sin bag? Ja, då kommer man in här och så klickar man på items. Så kan man bara ta bort något. För jag och min är fan full. Aldrig. Men nästan så tror jag vill ha all mina items. De är väldigt bra. Vi ska spela mycket playback som måste. Ja. Då ska vi göra den där saken. Ja. Fast jag är inte helt klar med den bilen. Jag har typ en del kvar som är svinsvår att hitta. Vi ska spela breakfast. Breakfast vill jag spela hellre. Ja, vi kör det. Ska vi dra till affären sen och köpa lite Mountain Dew eller? Vi kanske kan lite. Exakt, jag fick den ekans. Ja, men den har ju kommit. Det var därför jag sa det. Voff. Hur mycket ekans saker behöver man få? 50. Yes! Yes, jag kan nu volva en ekans. Den bästa ekans. Mhm. Ja, ska vi dra till stationen eller ta lite Pokémon-lopp? Okej. Okay. Men det finns ändå att vi Lion Pride.
Hur mycket var den där ekans? Den var typ i 500 någonting. Jävlar, då är den där i 1000. Ja, jag vet. Jag fattar det när man var i 500. Så, nu har jag Bergsvall. Ärbro. Fråga. Ja, nu ska jag sluta videon. Så, det var tyvärr allt för idag för den här videon. Så att prenumerera och like och sätt på notifikationsklockan ifall ni vill. Så kommentera i... Vi får 50 prenumeranter så gör vi en sjuk challenge. Ja, men få oss gärna upp till 50 för då gör vi en jävlig sjuk challenge. Skriv i kommentarerna vad ni vill att vi ska göra. Skriv i kommentarerna vad ni vill att vi ska göra. Och ifall ni är mina vänner så att jag vet var ni bor och sånt. Så får ni gärna vara med. Så att, hej då!